Ner med fötterna. Ner med fötterna, Ina. Ina, ner med fötterna. Ina, ner med fötterna. De vill ha mat. Jag har fått en kvart. Ja, men Ina, ner med fötterna nu. Det är Kittleborg i början. Det är Kittleborg i början. Ja, men ger det. Fjanta inte nu. Det här hamnar på YouTube sen. Ja, men ta ner. Nej, Ina, jag kommer trycka ner det snart. Nej, men ner med fötterna. Kom ut, Karlstare. Du, jag tror vi ska ta betalt i alla fall. Vi ska få se det. Nu snart kostar det pengar. Jag har blivit folk. Ja, jävlar, har blivit folk. Jag vill se dig innan. Ja, ta inte ens ett delning på. Ina, jag trycker ner det snart. Jag tar ner fötterna nu då, Ina. Jola. Nej, men Ida, för fan. Ja, men vad de är. Alltså, de är. Ja, men för helvete. Ja, men Karina. Det är ju det som är meningen. Det är det vi betalar för. Men titta inte, Karina. Titta inte, blunda och ner med fötterna. Morsa, tryck ner benen på honom. Ja, men det är ju meningen. Det är meningen, det är kötthörare. Jag ser det väl där så hårt. Så, ner mer nu, Ina. Ja, men... Ja, Ina, ner. Så ja, bra. Ta ner andra fot med också nu. Vilken följsam vill jag bli då? Åh, nej, jag håller om den. Du kan känna vad gött det känns igen. Ja, det, sen innan. Ja, innan det kommer bli varmt när det går sen. Så kommer känna värme. Och sen blir det görgött sen. Åh, det är kul hos jobbar här. Vilken följsam. Ja. Och Ina, och hon som driver detta, hon har haft görkul bakom här då. Åh, titta, kolla. Väck på tårna lite så kommer vi mellan det också. Det blir mellan. Du fattar att detta hamnar på YouTube? Nej. Jo. Nej. Jo. Filmer du eller? Ja. Filmer du? Ja. Inte från början? Jo. Så allt är med. Oj,
Så 5 minuter att spela in nu egentligen. Åh, titta, alltså de äter. Ja, men det är det som är meningen. Du kommer må görgött sen av fötterna. Ja, det är alldeles så stort det stället så här. Vad har de ätit? Ja, nu kan jag nästan stänga av dem. Nu är det bara det roligaste. Klart.